Nytt i sjuan. Alla säger så här, ja, föräldrar är pinsamma, men alltså, min mamma är galnare än alla föräldrar i världen. Tack! Det var inte en komplimang. 13 singelföräldrar. Det skulle vara kul om mamma träffade någon, för då skulle väl hon sluta hänga efter mig så mycket. På en solig chartersemester med sina tonåringar. Pricken över i skulle ju varit om man träffar någon som man fattar tycke för. Jag tror de kommer ge varandra en kyss i alla fall. Nej. Jo, det tror jag. Premiär för Päron i solen, torsdag 28 januari i sjuan.